Hejsan allihopa och välkommen tillbaka till kanalen och ännu en ny video. Nu är det så här att jag vill börja med att säga någonting som jag har sagt tidigare. Men jag säger igen att jag är så glad över alla visningar som den här kanalen har fått. Samt alla som prenumererar på den här kanalen. För det får mig att bli ännu mer motiverad att göra flera videosar. Och för er som inte vet det så är det så här att jag och tre till har en Facebookgrupp som heter Att träna hund antar du utmaningen. Där vi då varje vecka lägger upp nya utmaningar som kan handla om vad som helst inom hund. Och då var det så här, jag gjorde ett inlägg, jag skrev en förslagslåda så att säga. Där då medlemmar kunde kommentera olika idéer till kommande utmaningar så att säga. Och då fick vi flera bra förslag. Och ett av de här förslagen är faktiskt någonting som jag har tänkt att ta upp i den här videon. Just för att jag tyckte att det här var en väldigt rolig grej. Och det var faktiskt så här, att lära hunden att torka sina egna tassar. Det tyckte jag var en väldigt kul idé. Så jag tänkte att, kan man göra det? Och ja, visst kan man göra det. Visst är det ju så också att när hunden ska torka sina egna tassar så blir det kanske inte lika bra som om vi skulle ha torkat dem åt dem så att säga. Men det är klart att hunden kan hjälpa till med det här. Men hur kan vi komma igång med det här då? Jo, vi behöver en klicker, vi behöver godis, vi behöver en hund och vi behöver en handduk. Och det gör vi på det sättet att vi fokuserar på en tass och när hunden till exempel lyfter den tassen eller gör någonting med just den här tassen så klickar vi och belönar. Och när hunden förstår grejen att ni har kommit så långt att den krafsar på handduken så går det över till nästa tass och nästa tass. Så att vi skulle kunna säga att hela det här tricket är uppdelat i flera olika moment. Till exempel då att hunden ska shapea sig in för en tass. Och när den kan en tass så ska den shapea sig in med den första och den andra tassen. Och när den kan den första och den andra tassen så ska den kunna även den tredje tassen. Och när den kan de här tre tassarna så ska den kunna alla fyra tassar. Inte på samma gång såklart för då skulle inte hunden kunna stå kvar. Naturligtvis. Men efter varann så att säga. Och jag tycker att det här tricket inte är speciellt svårt att lära in alls. Det handlar enbart om att du ska ha tålamod och att ni ska ha roligt. Och någonting jag tycker också är väldigt viktigt det är att ha någonting som hunden verkligen vill ha. Någonting som är värt att kämpa för och någonting som är värt att liksom sätta igång sitt hjärnkontor med. Det var det jag hade att säga i den här videon. Och är det så att ni sitter på en väldigt rolig idé eller en idé överhuvudtaget? Skriv gärna en kommentar på den här videon så ska jag se vad jag kan göra i framtida videos här. Tusen tack för att ni tittade och ha det bästa allihopa så syns vi i nästa. Hejdå!